riktningsvinklar i 3 dimensioner. Uppgiften är att du drar ett rep från den här kroken, uttryck kraften f med belopp 500 Newton som kartesisk vektor, alltså xyz. I uppgiften är utritat vinklarna 45 grader och 60 grader i 3 dimensioner. Det är också ritat en box. Men vad är den här boxen? Jo, den ska hjälpa ögat. Nu när jag tog bort boxen så vet vi inte om den här pilen är i höjdled med x-axeln eller höjden med y-axeln. Men boxen visar tydligt att tanken är att den går nedanför xy-planet. Pilen på vektorn är så här mycket under xy-planet. Så till uppgiften. Vi behöver riktningsvinklar. Vet du inte vad en riktningsvinkel är? Slå upp innehållsförteckningen i boken. Det, är det som står längst bak. Det är bättre än en fulltextsökning för att det säger var författaren vill att du ska titta. Så har du inte gjort det, pausa och titta där. Så första frågan är, är 45 grader en riktningsvinkel här? För den här kraften F? Och svaret är nej. Riktningsvinkeln är med positiva y-axeln. Positiva y-axeln betyder alltså det här, eftersom du ritar y hitåt så pekar den så. Så vi ska kolla vad är vinkeln mellan vektorn F och den här biten av axeln, och inte den här biten som vore 45. Och det är 135, för 180 minus 45 är 135. På samma sätt, är det här en riktningsvinkel? Ja eller nej? Nej för den positiva Z-axeln. Det här visar till negativa Z-axeln. Så till positiva är det 120 kvar. Så vi börjar komma in i det här. Vad är riktningsvinkeln jämfört med positiva X-axeln här? Ja, det vet vi inte. Så vi kallar den alfa. När du gör en sån uppgift, jag rekommenderar att kolla de lösta exemplen och bläddra lite i texten innan. Man kanske inte läser den i detalj. Men nu ser vi att vi måste titta lite i texten. Om du tittar i texten före den här uppgiften så ser du den här fina formeln för riktningsvinklarna alfa, beta och gamma. Och I vårt fall så är beta och gamma det är med y och z-axeln. och Det är x-riktningsvinkeln alfa som vi inte vet. Men Eftersom de ska uppfylla den här ekvationen som står i boken så är det bara att lösa den. Så det här kan vi slå in på miniräknaren flytta över till det ledet. och Då får vi att cos kvadrat alfa ska vara en fjärdedel. Det vill säga att cos alfa kan vara plus minus en halv. och En lösning är då att alfa är lika med 60 grader. För då är cosinus lika med en halv. Men det finns andra lösningar till den här ekvationen. Till exempel 120 grader, då är cosinus minus en halv. Därför är cos kvadrat plus en fjärdedel så det löser den här ekvationen också. Så vi har fyra lösningar totalt på enhetscirkeln. Vi också har också de här två. Man ska inte oroa sig för det utan vi har ju ritat in här redan vilket är intervall vi tänker oss alfa. Så det räcker att skriva 'valt lösningen i ett figur'. Förresten, nu ser det ut här som jag ritat i figuren i boken. Men det är faktiskt jag som ritar den här figuren. Så du ska alltid själv rita figuren på pappret och inte bara kladda i figuren i boken. Så vad är svaret på uppgiften? Kraften F, F-vektor. Viktigt med vektorpilen. Maskinskrivet så skriver vi fetstil, med handstil skriver vi vektorpil. Man kan också göra någon slags streck under om man vill. Men jag gör gärna så här. Då är det belopp och en riktning som ges av en enhetsvektor UF som är definierad som den enhetsvektor, unitvektor U, som pekar i samma riktning som F, alltså längden 1 och är enhetslös. Här är en liten kubbfråga. Ska jag rita den här så här lång eller kan jag lika väl rita den här borta? Beloppet kallar vi F, det är alltså 500 newton, och riktningen, vi börjar med att skriva upp 500 gånger x-komposanten av UF -hat, som är cosinus av 60 grader, alltså plus en halv. Den här enhetsvektorn UF pekar alltså plus en halv i x-led. och Det ser okej ut. Medan alltså 120 grader hade varit här borta någonstans. Hur är det med y-led då? Och I y-led hade vi den här riktningsvinkeln, så cosinus av den är minus 1 genom roten ur Så blir det här i miniräknaren. Är du lite osäker på det här med tecknen här? så Återigen, man kan se det från den här figuren. Det ska vara minus, för att minus y-led, det är här borta. Och den här är övervägande på den här sidan och pekar inte hit bort. Pausa nu och räkna ut själv, vad är z-komposanten av enhetsvektorn uf-hat? Jo, det är mycket av den här som pekar i positiv z-led, vilket är minus 0,5. För den pekar i negativ z-led. Det var det jag sa först, att det är det den här boxen visar att det är neråt jämfört med xy-planet. Sen måste du gånga ihop de här, svaret står i faset, Men den här videon tillåter mig att smyga in här också ett litet bevis av den här formeln som vi tog bara ur boken. Beviset visar också varför enhetsvektorn ur F hat i F-riktning såg ut som den gjorde. En enhetsvektor, som jag diskuterar i en annan video, är definierad så här. Enhetsvektor u fetstil eller hatt med handstil a definieras som själva vektorn a delat med as belopp. I vårt exempel heter den f men är det är allmänt. Så hur ser komposanten av a ut? Jo de kallar vi ax, och y, a, z. Det vill säga varje sån här komponent kan vi dela med beloppet a. Och Nu är de här definierade som cosinus av riktningsvinklarna. Det vill säga det här är det man börjar med egentligen. Sen kallar man det här bara cosalfa och så bestämmer man alfa utifrån det. Men med det antagandet kan vi nu härleda en relation för riktningsvinklarna som kommer att vara den här relationen. Och Det går ganska fort. Man tar skalärprodukt av UA-riktningsvektorn med sig själv. Vad är skalärprodukten UA UA? Jo, vi skriver in det som står här. Cosinus alfa gånger I, cosinus beta gånger J, cosinus gamma gånger K. Så tar vi skalärprodukten av den med sig själv. Vi vet att längden på den här enhetsvektorn i kvadrat per definition är 1. Och Nu kan du slutföra det här själv. Använd skalarprodukterna gånger ihop här. Cos alfa gånger cos alfa gånger i skalärt i. Använd att i skalärt i är 1. Då får du den här första termen här som nu kommer bli högerledet medan ettan hamnar här i vänsterledet. Är du inte är med på skalarprodukter av basvektorer så titta i en annan video om det. Och Varför ska man sitta och bevisa saker hemma? Jo, jag hoppas att beviset illustrerar att förstår du var den här formeln kommer ifrån, då förstår du också hur du ska använda den. Vilket var det vi gjorde här.